Bonar, ska han ta sig, få fixat vägen, gör ju det. Riktigt snyggt, Marin Monar. I den istället då så plockar Monar retur för hemmalaget. Tre poängsförsök, han går in. Ja, matchens första trea, Tony Postran. I den istället då så plockar Monar retur för hemmalaget. Tre poängsförsök. Han går in. Hans sjätte poäng i matchen. Borås som är lite svajigt här inför slutspelet. Man har ju fyra raka förluster inför den här matchen. Och sen ny trea. Paul. Når inte fram så är det bra returplockat utav Purify. Postran, lång trea som han sänker. Några Postran får inte i den istället då. Så plockar Monar retur för hemmalaget. Tre poängsförsök. Han går in. Här går bollen. Här kommer Pearson. Pearson, ja, får spela tillbaka. Men då kan gästerna bryta. Och här kommer ett ja, öppet mål. Hilliard. Ja. Lyckas inte. Taylor stoppar i två poäng där. Här kommer Pearson. Så har vi väl stegfel antar jag. Brännmark. Sigurdsson. Säker en tvåa. Han onekligen på väg mot sin andra seger. Och dessutom andra segern på rad. Och så trea för Paul. 25:e poängen för Paul. Där är matchen slut. 78-94.